Jag sitter här med Paloma Pinto som är klarinettist i Jönköpings Sinfonietta. Och nu på söndag är det dags för nästa söndagskonsert. Vad kan du berätta om den? Jag kan berätta att vi har en väldigt spännande konsert med en svensk dirigent, Johannes Gustafsson, som har redan varit hos oss ett par gånger. Och vi ser fram emot att jobba med honom igen eftersom han arbetar med musiken på ett väldigt inspirerande och enkel och organiskt sätt. Så det kommer att bli jättekul för oss. Och vi börjar konserten med en romantisk verk. Overtyren ur Mendelssohns Midsommarnattsdröm. Som kanske, om man blundar, kan göra att vi ta oss till en varm och magisk sommarnatt i skogen, kanske. Och orkester kommer att spela också en klassisk stycke. Mozart, symfoni nummer 36, som man brukar kalla Linds symfoni, eftersom det skrevs i den här österrikiska stad. Mozart åkte med sin fru mellan Salzburg och Vienna. Och i 1700-talet det var inte så lätt att åka 300 kilometer. Så då behövde de stanna någonstans. Och då stannade de i Linz hos en av Mozarts vänner. Och för att tacka honom och hedra sin värld bestämde han att skriva ett ny symfoni. Och han gjorde det i bara 4 dagar, så det är inte så vanligt, men han kunde göra det. Och stycket visas en påverkan av Joseph Haydn, eftersom det är den första av Mozarts symfoni som har en långsam inlämning. Och jag tycker att det är roligt att vi kommer att spela det 234 år och en dag efter det spelades för första gången. Och sist men inte minst ska jag berätta lite om konserten. Höjdpunkten på min perspektiv, såklart. Och det är Nielsens klarinettkonsert. Nielsen är en dansk berömd kompositör som skrev den här stycket bara 2 eller 3 år innan han dog. Han dog när han var 66 år gammal. Och man kan verkligen lyssna i musiken att han hade många olika känslor och stora konflikter inuti som han behövde uttrycka på något sätt. Och det finns många olika plötsliga förändringar i musiken. Och jag tänker att Nielsen klarinettkonsert är väldigt utmanande för och vi som spelar klarinett. Det är jätteutmanande och kraftfull och det händer så mycket. På söndag har ni också med en solist i konserten. Vad kan du berätta om honom? Han heter Andreas Sundén och han har spelat i många olika orkester. Han har jobbat i Oslo Operaorkester, Malmö Symfoniorkester och han jobbade några år i Concertgebouworkester i Amsterdam. Som man kan säga att det är en av de bästa orkester i hela världen. Men efter några år där flyttade han tillbaka till Sverige, till Stockholm. Och nu är han klarinettstämledare i Sveriges radios symfoniorkester. Han spelar mycket kammarmusik, han spelar ibland som solist. Och han är också lärare i Stockholms musikhögskolan. Och han är en underbar klarinettist och musiker. Han har en fantastisk teknik och kontroll över instrumenten. Men framförallt har han en stor musikalitet och förmåga att
uttrycka känslor och olika färger med klarinetten. Så jag skulle inte missa konserten om man är i Jönköping. Eftersom det är värt att lyssna på honom, verkligen. Så välkomna på söndag klockan 18 här i Spida. Missa inte det.